Lägg av, Göran. Du kan inte glömma sånt här hemma hos mig. Fattar du inte det? Tänk om Lukas har hittat den. Ja, men du, jag är redan så jävla orolig för honom. Och så kommer du indragandes med vapen här. Han ska fan inte ha mer skit i sitt liv. Ja, men det går inte. Jag borde ha sagt nej från början. Vi kan inte ses mer. Nu ringer det på dörren också. Jag måste gå. Ja, men det går inte, säger jag. Vi kan inte ses. Det är slut. Men lyssna på vad jag säger. Det är slut. Hej då. Lukas hemma. Hur så? Jag skulle vilja snacka med honom. Vadå? Få hit honom, ska jag förklara. Nej, han är inte hemma ikväll. Vem är det? Är det mig? Tjena, Lukas. Min bil har blivit snodd. Och? Och det är Lukas som har gjort det. Jag vill ha 15 000. Nej, det har jag inte alls gjort. Men vad pratar du om? Lukas skulle aldrig stjäla en bil, eller hur, Lukas? Jag ska ha 15 000. 15 000? Lukas är 16 år. Han har ju inte ens körkort. Du måste ha förväxlat honom med någon annan. Har du ringt polisen? Polisen har inget med det här att göra. Vem fan har sagt att jag har snott din bil? Chris. Min brorsa. Men han ljuger, jag har inte snott din bil. Va? Chris Odén från mellanstadiet? Ja, men jag kommer ihåg honom, han var ju jättesöt. Han var ju här jämt. Lyssna nu för i helvete. Lukas har snott min bil, jag ska 15 000. Jag har inte. Okej, okay, ta det lugnt. Ta det lugnt. Vet du vad, jag har 2 000 i plånboken. De kan du få, kanske mer. Jag sa 15 000. Men tror du att jag har så mycket pengar liggande hemma? Det är ingen som har så mycket kontanter hemma nu för tiden. Jag tycker du ska gå nu, jag kommer ringa på... Ni ska fucking betala, fattar du? Smycken, pengar, vad som helst! Ja, visst. Du kommer att få precis vad du vill. Ta det lugnt. Lugn. Lukas. Gå in i garderoben och så tar du fram den bruna lådan med smycken i. Men jag... Ja, men bara gå nu! Vad tror du att Göran skulle säga om det här? Vadå? Vem fan är Göran? Jag tror nog att du vet vem Göran är. Vi är ett par. Och han skulle göra vad som helst för mig. Jag kanske ska be Göran att komma hit. Om du går nu, så behöver inte Göran få reda på att du har kommit hit, okej? Om du bluffar, då kommer jag tillbaka. Då är ni fucked. Mamma, jag hittar inte. Vad fan hände? Vad fan gjorde du? Det var du som tog bilen, va? Jag skulle ju bara köra lite. Jag visste ju fan inte att det var hans. Förlåt. Vad är det Göran? Varför lade du på?
älskling. Åh, förlåt, jag... Uff, nej, jag menade verkligen inte vad jag sa förut. Jag var så himla upprörd. Kan inte du komma hit?